Sebastian Valsrudsson, ni förlorade dem med 4-3 mot H71. Vad tycker du om match? Nej, jag tycker väl vi börjar dåligt, men sen tycker jag vi steppar upp oss i två perioder. Men vi har ju bara 40 minuter, så att det räcker inte hela vägen tyvärr. Men vad är det framförallt som gör att ni förlorar då? Jag tycker vi har en del chanser, men jag tycker inte vi tar vara på dem riktigt. Vi har massor med powerplay, men det vills inte. Ni har ju haft lite problem med powerplay under säsongen, eller under, i topp 10 framförallt, och gör bara ett mål idag också. Vad är det som inte riktigt funkar då? Jag tycker vi har bra spel, men jag tycker vi tar inte skotten, och det är det som gör att det blir mål. Så att... Och ni har ju förlorat 4 raka matcher nu. Hur kommer ni försöka vända det? Det gäller ju att alla går till sig själva liksom, och att vi är med från start och spelar 60 minuter, så ska det inte vara något problem. Är det någonting ni har pratat ihop nu efter matchen som ni försöker rätta till redan till morgondagen? Ja, det är väl att alla ska vara förberedda, och sen så är det bara ut och köra nästa match. Tack så mycket.